되게 마음. Så! Normalt så brukar det vara någon som presenterar den som kommer upp och ska presentera, men jag måste tyvärr presentera mig själv. Men kan inte ni välkomna mig med en varm applåd? Jag heter Beston Khalefa och herregud, är det så här ser ut när man kommer till himlen? Lyser så här är pärleporten liksom. Sen är det då änglar där bak, eller hur Anita? Ja, det var en jävel där bak. Nej, änglar, det var inget. Det var inget. Hörrni, välkomna till Kulturnatten. Äntligen! Eller hur? Jag har läckt... Vem sa det där? Någon som sa ja, tack. Lite respons, härligt. De här gamlingarna här nere, de har inte riktigt kommit igång. Det kan vara vaccin, man vet aldrig. Jag vet att den här tiden är en tid som vi alla kommer bära med oss länge. Vi kommer minnas den, vi kommer prata om den för våra barn, för våra barnbarn. Förhoppningsvis så slipper våra barn och våra barnbarn prata om den tiden då vi inte kunde sitta bredvid varandra. Sitta mitt emot en främling och titta på den och kanske le lite. Inte så där för mycket för att bli bara awkward, men bara lite. En tid när vi kunde kramas, en tid när vi kunde skaka hand och en tid när vi kunde uttrycka oss och folk kunde samlas i den gemenskapen och glädjas med varandra. Äntligen är vi där igen. Det är vad Kulturnatten handlar om. Att kunna dela glädje, att sprida glädje och kärlek tillsammans. Så, med de orden sagt, är ni sugna på lite dans? Du ser fett sugen, du ser bestämd ut, alltså det gillar jag. Bestämd ut, åh, det finns en person här inne som liknar Göran Persson, jag ska peka sen, ni andra vet inte vem det är, skitsamma. Jag har många sådana här side-notes, ni får vara med lite då och då. Hörrni, det är en glädjens tid, men jag vill ge lite information. Dans är ju väldigt gammalt, det är typ äldre än våra talande språk faktiskt. Det är så pass gammalt att ingen riktigt ens vet hur gammalt det är. Faktum är att vi vet att det fanns målningar redan för 9000 år sedan. I grottor där vi kunde se att folk gestaltade folk som dansade. Men det fanns redan mycket starkare bilder redan på Egyptens tid, då pyramiderna byggdes av folk som dansade. Men vi vet fortfarande inte hur gammal dansen är. Det enda vi vet är att sen barnsben, när vi sätter på musik, lite beroende på vilken musik det är och vilken låt det är, så svänger det i oss. Vi vill uttrycka oss, vi vill hänga med på alla möjliga sätt. Vissa av oss behöver lite mod, vissa av oss har modet. Jag tror de som ska upp ikväll redan har det modet. Men livsmönster, det är vad kultur handlar om. Vi lever också i en tid, vill jag påminna om, av motsättningar och polarisering. Jag ska inte politisera det här. Men det finns de som är för vaccin. Och det finns de som är mot vaccin. Och det finns de som är för dittan. Och det finns de som är för datta. Det är lite kännetecknande av vår tid. Varför jag pratar om det här är för att vår nästa akt handlar om just det. Det handlar om förmågan att kunna samsas. Människor som tycker olika. Och konkurrensen mellan olika parter som vill olika. Men vad leder det? Det är ingen som vet. Men en sak är säker, det är att vi alla inte riktigt vet vad som ska komma skall. Men vi vet också att det är avgörande. Det är avgörande. Vår